Okej, det var som så att innan Fight Club så Brad Pitt i en scen han skulle ta av sig jackan. Men han visste som är, fan hur ska jag göra det här? Så han kom fram till mig, du John, har du några tips på hur jag kan ta med jackan i scenen för att det ska se schysst och coolt ut? Tänkte ungefär 5 sekunder. Spontant tog jag på mig en jacka, klev in runt så här. Så ja men, alltså du kan ju gå in så här.